hem till Supernoid Galaxy. I förra avsnittet så tog jag 3 stjärnor i Melty Malting Galaxy. Och nu tänkte jag ta den här stjärnorna i Marvel Splatter Galaxy. Och Hungry Luma stjärnan utanför här då. Och sen tror jag att jag missa en Hungry Luma stjärna också. Eller en galax då. Så det blir 2 Hungry Luma galaxer i resten av avsnittet, så yay! Watch your step. Okej, okay. Ska jag göra det? Nej, jag ska inte göra det, så jag kollar upp i taket så jag är klar. Jag bara ska. Jag ska watcha mitt step. Nu kör vi. Kameran typ, alltså jag vet inte om ni ser det, men kameran typ vinklas. Ja, men det här. Då är det normalt. Okej, nej, det är inte. Skitsamma. Jag märker knappt det säkert. Okej. Okay. Jag står här och sen bara oh, och sen bara yay. Och sen bara oh, och sen bara oh, oh. Och sen bara... Som man gör på Ouija style. Okej. Det är lite läskigt. Men det är lugnt. Jag har skit. Wow. Okej. Och långt jag måste grab hand och så... Det är skit man rör i den här glaxen, men... Ja. Nej! Nu kör vi. Boink! Jag hatar den här grejen! Wee! Nej! Oh. Jag hade väldigt tur. Oh shit, vad händer? Vad ska jag? Ni ska jag? Okej. Boink, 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 boink. Jag hatar den här power-upen, den är bara jobbig. Det hjälper ingenting. Vadå? Wow! Det tar det lite lugnt här. Chilla. I'm gonna chill. Wow! Vad ska jag nu? Hit ska jag. Wow! Stop it! Wow! Oh! Skit, okej, jag klarar. Jag blir lite rädd där. Wee! Nej. Åh, skit. Åh, nej! Okej, jag klarar, okej. Oh! Det var läskigt. Varför är det blått där? Ja. Nu är det säkert checkpoint. Hoppas på det i alla fall. Det är inte roligt att göra om den här banan. Är jag körd? Okej, nej. Okej, ja, det. Jag ska säkert gå hit eller någonting. Ja, jag kan gå dit. Ja, bra. Service. Jaha. Och sådana här gudar. De dog. Jaha. Vad är det nu då? Wow! Där kan han. Där ska bara... Och sen bara... grandfather! Okej, jag tror jag ska vara här. Jag bara ska... Nej! Ja, vi ses inte tillbaks där. Så jag är tillbaks nu. Okej. Kör vi. Okej, nu måste jag ta det lugnt. Ska jag longjumpa? Jag longjumpar! Okej, kör vi. Jag blev lite rädd i slutet. Jag skulle longjumpa eller inte göra det. Och sen bara, nej, jag longjumpar. Så, ja.
Jag har tagit in nästan alla gratter nu. Det är så coolt. Faktiskt. 96 stjärnor. Känns gött. Nej. Så klart där. Nu går jag ut och tar hundglummen. Som är här. Hur mycket behöver du? Vi ses nu tillbaks där. Så tillbaks nu. Ska ta lite lugnt. Hur mycket behöver du? Oh shit vad mycket. Undrar om jag har råd med den andra snubben också nu. Det borde jag nog ha. Om den här kostar... Eller det vet jag inte om jag har kostat. Den här kostar ju mest. Så det måste vara under 1600. Snoke. Åh, skit inte den här. Ja. Nu kör vi. Starbunnies in the snow. Det är en av de jobbigaste galaxerna i spelet. Det är bara en stjärna. Så det är gött. Men den här stjärnan, den är svår. Så. Så vi ställer skal. Wow. Glitch. Typ. Let's play chase. Let's go. De här som... Okej, tack för att du gjorde sådär. Och nu ska man bara göra med den här, tror jag. Typ så. In i kistan. Okej, det var inget precis. Man ska nog inte göra det. Vad ska jag göra? Jag går hit. Det verkar som det. Oj, just det, de kan ju som den här grejen. Jag vet inte var jag ska gå. Men... Och där hoppar den ut. Det är bra. Den sista. Just den sista är här uppe. Nej. Var är den? Här uppe kan den. Nej, jag tog den. Var är den sista då? Verkar inte vara här. Och där var den. 64 sekunder. Shit. Ska jag hinna här? Och jag vet inte vad jag är på med. Aj, nej. Ja, jag kommer inte klara det. Jag ska försöka klara det. Men det kommer inte gå. Kom igen då. Jag får ta så här lång tid på mig. Och så måste jag hämta en till. Det här går ju redigt bra. Nu är det en snögubbe, man ska hoppa färden. Och det var det. Och sen till här. Ett skal. Nej, jag kommer inte klara det. Om inte typ jag kan göra det väldigt snabbt nu, men det tror jag inte. Skit. Kommer nog inte klara det. Okej. Men vi ser så här. Jag har tagit två stycken då. Så jag fångar två stycken nu. Nu är det bara en tredje kvar. Där är den. Nu är det lite snabbare. Så det är bra. Jag fångar en sådär. Nu är det alltså... Jag behöver typ bara träna på valen en gång, sen brukar jag klara det direkt och så var det med den här, så yay! Tog den.
Så nu ska jag ta nästa från Gloma då. Om jag ens har råd med det. För jag har inte mycket dagis nu. Annars får jag ju typ samla. Hur kom jag? Jag lyssnar inte om man flyger. Just det, kom på det. Vad är den grejen då? Vad är det? Där! Undrar vilken galax det är. Jag tror det är någon vattenbana eller någonting. Hur mycket behöver du? Snälla! Har jag det? Åh, det var nära! Det skulle vara jobbigt om jag började samla. Det är tråkigt. Wee! Let's see them stuff here in Golden Swarm! Så det här är sista Hagluma-galaxen. Ja, just den här. Den är också här man behöver träna på. Typ. Ja, jag vet inte om jag måste träna på den, men jag tror jag kommer träna på ett försök, men vi får se. Det kan vara svårt om man inte kommer ihåg hur den är. Jag tror jag kommer ihåg ungefär hur den är, så jag borde nog klara på första försöket. Om jag har skills. Skak. Kan man inte bara hålla in i knappen? Det ska vara enklare. Sure. Alltså den här Lucian är dum. Jag har typ mött han 4 gånger, eller det här är 4:e gången. De har räknat med Mario också. Man har förlorat varje race. Vilken loser. Ja, det blir verkligen loser. Han förlorar. Tänkte inte så mycket på det. Let's go! Man ska försöka ta alla de här stora pengarna. De hjälper jättemycket typ. Och sen gå i de här vindgrejerna då. Så man vinner. Man kan göra utan det, men det är svårare utan det. Borde man sätta skaka eller? Där också. Där också. Nej, det var inte. Det var bara jag som hade skrivit. Blablabla, 55,55. Det suger. Stjärna. Take it already. Sådär. Börja ta sig slut med det här. Let's play. Nej, inte än, tror jag inte. Vad kan jag nu? Jag ska prata med dig. Kolla på listan. För det ska vara 5 i varje typ. Förutom de här... ja, det ser så bra ut. Det är bara de här jag måste ta då. Sen är jag liksom klar för Bowser. Så jag ska ta mig till The Garden. Och så ska jag ta några stjärnor där. Det blir nog bara en, tror jag. Och sen kom inget, för de är jobbiga. Jag kan bara göra dem liksom. Om jag tar 2 stjärnor nu. Då är 100 stjärnor, så jag kanske tar 2 stjärnor, vi får se. Så det blir 100 liksom. Den här är den första, så jag går in på den.
hemlig stjärna på den här. Just det, jag vet vilken är. Det är den här, man ska ta ett skal och skjuta på den där grejen. Den är skeppet. Ja. Där typ. Oh, jaho! Så vi gör såhär, shit vad han stöttade. I believe I can fly, I believe I can touch the sky. Okej, vi gör en sån här då. Boom. Jag vill inte gå dit, det är ingen pil längre. Jag vill ta det här skalet. Alltså, det borde vara något sätt man kan komma ner skitsnabbt. Men det finns inte något sånt sätt som man kommer ner snabbt. Tyvärr. Nu måste jag sikta här. Typ. Där. Någonting som... Där. Vänta här, nej. Alltså det här är jobbigt att sitta. Just det, jag måste skaka. Jag är så smart, jag bara släpper knappen och tror att den ska skjuta. Ja, nu går vi upp här då. Eller ner med nu. Vad är det här? Just det, den här. Den ska gå upp hit. På de här konstiga grejerna som inte fungerar som ska. Och det fungerar. Nu ska jag bara göra så här sen. Sen ska jag bara göra så här. Sen ska jag bara hoppa upp här. Ska jag typ skaka där egentligen, men aj shit. Det är ont. Jag kollar på dig. Jag går hit och typ kör lite. Det här börjar bli lite läskigt nu. Au! Jag kollar på er! Okej, jag kör. Nu ska jag bara ta den här. Boom! Och boom! Då ska man ljus av någon anledning. Och så ska jag bara stoppa den här. Så ska jag... Aj! Nej! Kom hit! Och så kollar jag på dig! Och så ska jag... Nej! Ja, vi ser oss tillbaks där. Så jag är tillbaks nu. Jag tror att man bara kan göra typ så här. Så han kom in här. Kom på den nu. Wow. Det hade gjort det här mycket lättare. Ja. Det får vara så. Men. Jag vill inte dö av han. Vadå? Okej. Vad långt jag på. Det var läskigt. Men jag klarade det. Och när man dog där, då kommer man tillbaka typ till början nästan. Eller man behöver inte ta eldblommor ner, så man kommer tillbaka typ till vattnet. Så det är så jobbigt. 99 stjärnor. Jag känner att jag vill ta en till. Så jag får 100. Way! Nu kan jag klara den här galaxen. Det är exakt det jag ville, så nu ska vi komma här. Fast jag gillar inte den här stjärnan där borta. Det måste ju göra så. Kan man ju lika gärna göra nu. Så pekar jag, trycker vi på A. Boom! Go ship, dead devil run! Jag hatar den här. Men man börjar typ bli bossen så. Det är ju gött. Så inte man måste göra om hela skiten när man dör. Men jag kan klara på ett försök. Man vet ju inte. Jag tror jag kan klara på ett försök faktiskt. Ska försöka. Och typ inte dö. Ja. Tjena. Du är läskig. Okej.
Okej, jag vill inte ha eld, men skitsamma. Om ni har med en vän, typ, nu, skulle jag rekommendera att han, typ, spelar som stjärnan. För det gör det här mycket lättare. För ett slag och sen man dör och man gör någonting. Så det är rätt så frustrerande. Ja. Wow! Och när man får skador, skjut inte direkt, vänta lite. Oops! Okej. För han kommer, eller hon kommer typ teleportera sig innan du hinner kasta den. Så skjut inte nu direkt, utan vänta tills hon har teleporterat sig. Så. That's how you do it! Shit. Kan han klara det på ett försök? Det vet typ ingen. Hoppas inte batteriet eller någonting tar slut nu, för det här är svårt. Sakna skit! Ja, vi ses sen tillbaks där. Så jag är tillbaks nu. Kör vi. Jag tror att problemet jag gjorde där, det var att jag dödade inte de här. Det är de som är jobbiga. Och hon då. Självklart. Eller han, eller så camp, eller Magic Koopa. Man kan stå här, det är så gött. Sen går ner när man får skalet. Skjuter varannan, så det är bra att veta. Åh nej! Jag tog henne! Och jag klarar det! Andra försöket. Inte det första, men visst, det går bra för mig. Sista stjärnan! Så det var det. 100 stjärnor. Bara 20 kvar, eller 21 om man räknar med den här stjärnan där. Save game, yes. Ah, 100. Kolla på den här siffran. Ah. Men. Ja, så nu är det ju att man kan ta. Vad finns det kvar? För det finns ju de här kvar. Det är ju 1, 2, 3. 3-4. Så 104. Det är bara de stjärnor kvar och sen Bowser. Så. Ja. I nästa avsnitt ska jag nog ta. De här då. De här två galaxerna. Och sen har jag inne med Bowser också. Så kanske jag gör det. Men det tror jag inte. Men. Ja, vi ses i nästa avsnitt. Hej då.